Aj, ja, där också. Aj. Har du med pappa igen? Får se. Har du en bollan i benen? Pappa, får se. Bara mig. Jag tror som du har dött. Får du se? Marcus är smart. Han håller den bak och fram i handen. Det finns inga fingrar att nypa tag i det. Fan vad nice att man kommer ut i den här jäveln. Ja. Vad fan ni fick spela på marken? Det låter bra. Jag går in i bilen här. Jag har inte... Alla!